så. Bra, de andra. Kommer inte byta ut mot någon. Nu har inte kruskspint. Nej, men det är lugnt, jag smakar. Planar vi samma som förra? Ja, vi gör det. Och smokar jag, vad heter det, vänsterflank då? Ja, gör det, så springer jag vidare. Ja, men Lusse, snacka med Delta-killen nu, jag tror han är jätteintresserad. Alltså, lägg en bättre smoke den här gången. Ja, alltså, jag la ju höger först och glömde bort dig. Men alltså, när du sa att du skulle ha den. Ja, just det, ja. Men om du ger mig typ 2 sekunder. Ja. Jag är bakom dig, vet du. En. Ja, oh, han är så taggad. Rök med bara. Jag måste regga lite, jag måste regga lite. Kiosken är smokat. Han är sliten, han är sliten. Vart drar han också? Vart var han? På mitt lik. Han trycker ut på andra hållet. Fick honom. Jag har tickat bosa. Nice. En skjuten där borta. En bakom recessionen. Ingen som plantar? Nej. Du tog min kille sist. Ja, jag springer på res, håll ut. Den är känd på mig, spåna frallan. Jag kan planta, ni kan hålla rape. Vad gör? Ah, fan. De är vid ticketbåset. 2 stycken där, tror jag. Nice. Runt hörnet för mig. Ah, jag ligger. Varför dör han inte? Dör upp han. På mig. Ja, på mig. Han dör ju inte. Nu dog han. En ute. Ja, fortfarande en attack. Nej, han tog mig. Vart är han då? Mitt lik. Grönrum. Det tog han. Bakom ticketbus. Taggad recession. Död ticketbus. En till höger. En vet jag inte. Jag resar. Snyggt. Ja, han är skadad på högersidan som fasen. Jaha, du dog! Ja. Jag restar jag, håll ut. Jag trodde du tog den, vet du. 95 fick jag, killa sist. Fan, jag fick inte upp det. Ja, tuff match, du hör. Vad säger ni, grabbar? 20 tickets efter första. Men, det är alltid 20 tickets efter första Elvcom. Oj, jävla högersidan är rekord. Ja, det var jag, du kan inte resta med där, jag är gråzon. Ja, det är alltid. Ja, men de håller i vänster så jävla hårt. Det är bra. Granader höger också. Jag har fått en bugg efter du rensade mig på 2 sekunder så har jag bara gråskärm. Han står i pelarna där borta. Jag har gråskärm efter rassen. Jag vet inte, det kan springa vart. Ja, det är bara escape. Han är svårt skadad där. Han kan springa i gråzoner, han är så där ute och dö. Ja, han är ute, resa mig. Ja, jag springer, jag ser inte ett jävla dret. Lycka buss. Jag ser inget. Han är så taggad på han. Jag kör som bait för alla nu då. Det funkar det också. Jag går in MK-hus, ja. Snyggt. Någon måste köra in nu, tror jag. Ja, jag kan köra in. Ah, de tog med dem. De är fortfarande vid båsspån. Vid den stora öppningen. Jag håller i MK. Du var irriterande. Trappen. Oj, sorry Ninja. Nice. Lugnt. Vinner ni? Ja, de tog mig. Vit buss. Död. Bra. Vi vinner stort, är vi. Ninja, han är där inne. Ja, där. Han är nere. Han är nere. En till. Snyggt. Ja, men vi vinner ändå. Nej. Hur många tickets hade ni då, Lusse, när ni körde? Vi förlorade en ticket på två anfall. Jag tror vi presterade bättre mot dem än vad ni gjorde.